This is one growing project from me. No. The growing project with the farm of it, yeah. Where are these? Jag vet inte fan om jag ska ha one, det är bara att jag sa det så var det inte alls som jag hade tänkt mig. Shop. Nu jag drog igång den. Ah, ja. Embrace your bears, your dialogue post talk with horse. Men nu är det slut på sharp dressed man. Det är obvious att jag kan slåss med sådana fina kläder. Nu jävlar. Ding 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 bum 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 bum. Ja, det var inte det här jag hade tänkt heller, men ja, den duger. Just det, vunnit. Inte om en break. Turn off.
skulle börja charge alltså och jag glömde bort att du måste bli ett slag för. Ja. Mm, det går. Nope. Nej, det gör det inte. Shoot, om du är good enough. Ja, där bort. Hoppa bakåt. Först är ett slag, dasha bakåt och gör ett tillslag. Yes, charge on. Ryan Seacrest. Ja, just det, så bytte jag inte. My new shirt. Jag kliver magen. Han söt han. Nu skriker snuskigt på det. Kolla vad, du kommer att bli så rädd med mina kläder så du bara slår i ett hörn. Du bara, åh, han är klar. Suga av dina egna tår, så är det kommer bli. Mamma. Sitter du och hör att det bara våldsfärdig på dig själv. Wild and crazy.
Nothing in the shop. Roll ball. Oh, damn. How's Mike over there? Hey. Hey. You're on this night four. What's that? What's that? Kan du brygga lite? Vet du, ska jag få åt mig? För jag bryggde och så var filtret ner så var det sump i min. Vad är det du ska göra då? Hur kunde du klara min jabbarikad? Jag har övat under 15 år. Hör du? Nej! Det är bara en bajs för att välja. Down.
på alla barn som låter. Jag sitter ute på landet, Ola. Ja. Fiskar kommer flyga på det här stället. Du kan inte bevisa att han säger fist. Du kan inte bevisa det. Och du bara, oh I will. Ring Kako. Ah, smakar bra. Det var för länge. Jab, crouching, leg kick, skojan, vad fan heter det? Headbutt, nej, hoppa bakåt. Du, jag måste bara ta en snabb toalett. Det beror på vad det står. Ge mig någon sekund bara.